Jag ska här beräkna hur mycket vatten det finns i tanken när det har gått 10 minuter. Och Här då så har jag en tom tank där det rinner in vatten med den här hastigheten, liter per minut. Så det jag ska räkna blir en integral från 0 minuter till 10 minuter av den här integranden 20 minus 0,5 X DX här och så får vi räkna ut den. Jag får 20x minus 0,5x i kvadrat genom 2 från 0 till 10. Jag sätter in den övre gränsen så får jag 20 multiplicerat med 10. Sen ska jag subtrahera 0,5 gånger 10 i kvadrat genom 2. Sen blir det minus 0. Minus 0 där, sådär. Lika med 20 gånger 10. Det blir 200 här. Minus. Här har jag 10 uppe till 2. Det här blir 100. Gånger 0,5. Det här är 50. Delat med 2, det är 25. Så det här blir 175. Så svar efter tio minuter finns. 175 liter i tanken.